Väldigt trevliga lokaler med hög mysfaktor. Bjälkarna i taket. Det är ju högst uppe i det här fina huset. Och det finns också förnyelse i de här lokalerna. Vi har fått ett nytt biblioteksdatasystem som är mycket modernt och avancerat. Vi håller på att utrusta alla böckerna med ett RFID-system, alltså datachips, som nu man håller på att genomföra här och som vi då tar med tillbaka till Kulturhuset i sinom tid. Stadsteatern har nya lokaler här nere. Det är ursprungliga lagerlokaler som väveribolaget har disponerat. Det blir också en ny typ av lokal för teater som vi kan kalla Black Box. Där ges då speciella möjligheter som också kan ges att spela teater förstås. Och det kan i sin tur ge nya erfarenheter som vi kan ta med oss upp till det nya kulturhuset. Där vi då hoppas och tror att vi också kommer att få en tillbyggnad i form av en black box som kommer att utveckla den stadsteater som finns där uppe. Här blir färre produktioner av praktiska skäl bland annat. Men det blir också teater på andra ställen. Man håller på att repetera just nu en pjäs som kommer att spelas på Konstmuseet. Dessutom blir det uppsökande verksamhet ute i Borås och kanske i Sjuhäradsbygden. Kulturkontoret finns här under. Olika aktiviteter i sina lokaler som inbjuder till nytänkande också för administrationen. Och där finns också ett fint café med möjligheter till olika kulturhändelser som kommer att utspela sig. Dessutom får barnkulturen en nyhet här, nämligen rum för barn. En idé som vi ska ta med oss till det nya kulturhuset, det nyrenoverade, där vi flyttar tillbaka. Varsågod. Blommor är alltid välkomna. Verksamheten här är alltså delvis förändrad. Det har varit nödvändigt. Men människan i verksamheten finns kvar och det känns tryggt. Alla medarbetares erfarenhet och kompetens har tagits med till flytten. Det som har gjort det möjligt att klara av den här flytten, det är ju två saker kan man säga. Det är för det första planeringen hos ledningen för kulturen i Borås. Med Elisabeth Lundgren som kulturchef, Fritinger Lindqvist som bibliotekschef och Karin Beres som teaterchef. Alla har ju jobbat fantastiskt för detta. Och det har ju skett i ett samarbete med lokalförsörjningskontoret och med hyresvärden Sten och Ström som vi har representerat här borta hos oss också. Roligt med ett fint samarbete. Det är vi tacksamma för. Sen är det ju också så att utan en mycket positiv personal med en fantastisk inställning till det här projektet så hade vi aldrig klarat i alla fall. Alla har jobbat med liv och lust för att genomföra det här jättearbetet. Tack alla, vill jag säga, ifrån oss politiker. Vi har några stora höjdare där borta. Och det är skönt att vi har fört det här stora arbetet till hamn. Att ni har jobbat så fantastiskt. Hoppas nu att ni alla finner er lagom väl till rätta. Så att ni inte trivs allt för bra. För om ungefär 1,5 år så ska vi flytta tillbaka till ett nyrenoverat kulturhus. Och så till sist. Ni som vi alla är till för. Alla boråsare. Välkomna hit i stora skaror. Låna böcker och andra medier. Läs tidningar. Gå på teatern.
del av allt vad vår kultur har att erbjuda. Den är ju till för oss alla. Och med det så hugger jag en sax här och ska försöka klippa det här bandet. Det är alltid svårt med band. Och så förklarar jag Borås kulturhus, C.O. Väveribolaget, invigt.